är på spåren hos Tommy Malm nere vid Sibylla här i Enköping. Och nu har jag hittat två medborgare här. Två tjejer. Tjena, vad heter du? Ann-Charlotte. Vad heter du? Evelina. Hörru, vad tycker ni om Enköping? Är det lätt att hitta jobb här i stan? Man kan ju få jobb. Hur ska man göra då för att få ett jobb? Ja, man får väl... Ska man vara utbildad eller ska man ha gått 9 år i skolan eller vad säger du? Jag tycker att man ska gå ut skolan. Och sen får man väl typ gå efter sina betyg och det. Sen vad heter du? Evelina. Ah, okej. Okay. Vad tycker du om det där med att hitta jobb? Jo, det är rätt så svårt att hitta. Man måste väl ha rätta utbildningar och såna saker också. För att de vill ha, för att om man har gått i särskola har man inte rätt och då har man inte fått en riktig utbildning. Så vi får alltid gå via daglig verksamhet som det heter, som vi får jobba via då. Eller så kan man söka via Arbetsförmedlingen. Då vill de ha sådana papper då, vad man vill söka. Nu ska man inte fråga en tjej hur gammal hon är, men du är ju mer än ungdom. Men vad kan man hitta på i Enköping i din ålder idag? Det är inte så mycket faktiskt. Det finns ingenting du kan komma på så här vad man Nej, kan göra. Inte så direkt på rak arm kan jag inte säga att man kan hitta på någonting. Men det finns väl säkert någonting man kan göra i min ålder. Vad säger du? Finns det någonting för dig att göra här i Enköping? Än att sitta hemma och sticka eller virka eller sånt? Nej, hellre dra ut på stan eller, ja, eller gå på krogen eller vad som helst. Men man kan inte gå på krogen varenda då? Nej, det kan man inte. Går du på krogen varje dag? Nej, det gör jag inte. Det är inte min hobby. Nej, men ni har inget tips till andra som kollar det här nu. Vad man kan hitta på i eran ålder, kille som tjej liksom. Men typ umgås med vänner. Hitta på någonting. Umgås med familjer om de är normala. Ja, vänner eller gå på stan eller ja, vad som helst. Det är ingen sån där tjej som håller på liksom... Förstör och grejer när ni är ute då, eller? Nej. Nej. Nej, det är vi inte. Titta in i kameran och säg det så alla... Nej, det är vi inte. Nej, det är vi inte. Vad ska ni göra efter att ni har pratat med mig nu då? Vad ska ni göra idag? Idag? Inte gå på krogen. Nej, inte gå på krogen. Inte du heller. Vad ska du göra? Det vet jag faktiskt inte. Vänta på mitt kors ska komma tillbaka. Jag har bara stuckit och lämnat dumpa av er här. Alltså. Ja, typ. Ja, men det är tur att ni bor i Enköping varje fall, så ni hittar tillbaka där ni bor varje fall. Då. Ja, det är ju det. Ja, nej, men kul att få träffa er. Och ni får ha en bra dag. Ja, detsamma. Sköt om er. Ja, det är med. Ja, då. Hej. Hej.